heter Elinor och jag är ledare i Västerås gymnastikförening. Vi finns runt om i hela Västerås på olika skolor där vi bedriver gymnastik från 2 års ålder. I barngymnastik så jobbar vi mycket med rörelse för kroppen. Glädje till rörelse. Vi hoppar, vi rullar, vi skuttar, vi har kul, vi leker. För jag tycker det är otroligt roligt att se barnens glädje till gymnastiken. Det är roligt att se när de rör på kroppen och när de lär sig nya saker.